Hej allihopa, välkomna till en ny video från Gör det själv instruktioner. Och i dagens video så ska vi utföra ett litet test. Som ni ser här så har jag en gigantisk virknål, storlek 20, som jag ska testa. Så här ser paketet ut som den kom i. Här har vi min andra virknål som är min största som jag har. Som ni ser liksom hur stor den här är i jämförelse. Den är helt gigantisk. Sen har jag även det tjockaste garnet jag kunde hitta. Jag har sen två lite mindre tjocka garn och jag ska nu testa hur det går att virka med det här. Så jag har aldrig virkat eller stickat med ett sånt här tjockt garn förut. Jag har bara arbetat med fingrarna så man kan ju påta och fläta och så vidare. Men det här ska verkligen bli något nytt för mig. Så jag ska försöka virka en vanlig rad med hjälp av, ja, jag antar att jag kommer att hålla mig till vanliga först lösmaskor och sen fastmaskor på rad nummer 2 och se hur det här går. Jo, det går. Man får hjälpa till lite med händerna. Det är ju lite svårt att hålla garnet på samma lätta sätt som man gör i vanliga fall eftersom det här är så otroligt tjockt. Känns som att man nästan får ta hela handen istället. Men när man väl har fått in snitsen så är det faktiskt helt okej. Jag tänker på vad man skulle kunna göra av det här och jag tänker att man skulle lätt kunna virka en matta av det här. Därför att det blir så himla... Det blir lätt att tillverka någonting stort, bara man har tillräckligt mycket med garn. Därför att det går ju väldigt snabbt. En vanlig rad har ju redan blivit liksom jättetjock och jättebred. Så nu ska jag försöka mig på att göra en andra rad. Och jag kör vanliga fastmaskor för enkelhetens skull. Ingen idé att testa sig på något avancerat. Så nu har jag alltså gjort 2 rader och kolla hur stor den här är redan. Det blev faktiskt snyggt, det blev jämnt och fint, men den här är ju liksom redan helt gigantisk. Nu ska jag försöka med de här 2 garnerna och jag tänker att jag kör dem tillsammans. Om ni jämför med det vinröda garnet här så är det fortfarande en ganska stor skillnad i tjocklek. Men som sagt, kan vara kul också att se hur det blir med ett lite tunnare garn i och med att då blir det ju mycket lösare maskor. Så jag ska försöka och virka en liten snutt med de här 2 garnerna och se hur det blir. Det här är betydligt lättare att hålla i kan jag säga. Maskorna blir givetvis lösare. Och det jag lägger märke till på en gång är att det går åt väldigt mycket garn i och med att en enda maska liksom går åt typ 10 cm garn eller någonting. Så att man får ha väldigt mycket garn till hands om man hade tänkt tillverka någonting av det här.
Nu har jag gjort 3 rader och så här ser resultatet ut. Jag tycker att det här blev faktiskt ganska fint. Och som sagt, det jag tänkte på var att det går åt väldigt mycket garn, men å andra sidan så gick det väldigt snabbt och det blir väldigt mycket snabbt så att säga. Så att jag tror absolut att det här är någonting som är användbart och inte bara en kul grej. Man skulle kunna göra någonting, ja men till exempel en matta då som jag sa, skulle man kunna få till ganska snabbt med hjälp av den här virknålen. Så det här experimentet var väl ganska lyckat faktiskt. Det skulle nog fungera att göra någonting med ännu tunnare garn, men det skulle vi nog kunna göra en annan video på. Men som sagt, då skulle det bli ännu lösare än det här. Jag tänker lite på vad man kan göra för något mer. Skriv gärna i kommentarerna om ni har några erfarenheter kring den här gigantiska nålen och om ni har några förslag och önskemål på vad ni vill att jag ska göra med den här. Så ska jag göra mitt allra bästa för att uppfylla era önskemål. Tack för att ni kollade. Vi ses nästa gång och gå in på vår kanal och kolla på tidigare videos också. Tack för idag. Vi ses nästa gång. Hej då!